Vem ska vi sjunga för idag? Vem är det ni önskar grattis då? Paolo Vincent, ja. Paolo Vincent! Två sitter Sverige! Ja. Vad sa du? Jag sa Sverige. Sa du hurra, menar du? Sverige. Krama! Kram! Kram! Vad ska ni göra med Paolo Vincent när de kommer hem då? Fylla år. Ska ni ha födelsedagskalas med dem? Ja!